Go, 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 go Rasmus måste mjölka. Måtta kossorna, måste mjölka. Måste måtta kossorna, måste mjölka. Skynda dig ut i gården, måste mjölka. Rasmus är sämst på alla lördagar. Har han bonafest och DJn är en häst. Han är fan sjuk, runkar av sin kuk. Suger av en ko, den bara mor. Rasmus är sämst på alla lördagar. Har han bonafest och DJn är en häst. Han är fan sjuk, runkar av sin kuk. Suger av en ko, den bara mor. När han kommer hem från sin skolbuss går han fram till morsan och ger henne en puss. Lägger sig i soffan för han är så jävla lat. Sen vrålar han högt som fan: jag vill ha mat. Hans morsa steker ägg med extra fett, så Rasmus ska bli fettmätt. Man hör hans morsa krossa ett glas. Det var det dyraste de hade, så nu är det knas. Hon ger all den där maten till han, så nu ska han börja äta om han kan. För om man kollar ner på hans fuckade fat så ser man att det är fett med mat. Allt dryper fan med fett och stinker fis. Om man äter upp allt är han som en jävla gris. Han lutar sig fram och soffan låter bom. 2 sekunder senare är tallriken tom. Rasmus är sämst på alla lördagar. Har en bonafest och DJn är en häst. Han är fan sjuk, runkar av sin kuk. Suger av en ko, den bara mor. Rasmus är sämst på alla lördagar. Har en bonafest och DJn är en häst. Han är fan sjuk, runkar av sin kuk. Suger av en ko, den bara mor. Rasmus är inte fullt normal. Här är de sakerna. Han är CP, handikapp.